ser er där ute så är det bara en sak som far igenom mitt huvud. Hey, hey, good looking, what you got cooking? How's about a cooking something up with me? Jag har skrivit en sång som går så här, det är dans ikväll på berget. Den heter Boots och Nya Jeans, så den tar vi. Hey! Ja, det är dans ikväll på berget och alla ska dit. Jag tar jag mig gitarren, jag ska spela en bit. Det är kul när det svänger och musiken gungar på. Boots och Nya Jeans, jag mår så bra som någon kan må. Jag spelar gammal boogie rock'n'roll, så att stickor och slån och myr. Jag sång gungi boogie rock'n'roll, så att tango folket flyr. Och jag ska dansa med gitarren och äga hela scen. Jag känner jag mig hemma i strålkastarnas sken. Det är kul när det svänger och musiken gungar på. Boots och Nya Jeans, jag mår så bra som någon kan må. Jag spelar gammal boogie rock'n'roll, så att stickor och slån och myr. Jag sång gungi boogie rock'n'roll, så att tango folket flyr. Dans ikväll på berget och alla
alla ska dit. Då tar jag med gitarren, jag ska spela en bit. Och det är kul när det svänger och musiken gungar på. Med utsa nya jeans, jag mår så bra som någon kan må. Med utsa nya jeans, jag mår så bra som någon kan må. När det svänger och musiken gungar på. Det är nya jeans, jag mår så bra som någon kan må. Det är nya jeans, jag mår så bra som någon kan må. Yep. Hey. Oh yeah. Jag pratade med en kompis häromdagen, så berättade han att han hade haft med sin lille son på ett fackföreningsmöte. Och när de kom hem så frågade den lille grabben sin pappa, sa han, pappa, får jag fråga en sak? Ja, sa pappa. Pappa, alltså kamrat, vad är det för någonting? Vad betyder det? Ja, sa pappa, kamrat, det är när man är riktigt god vän med någon, när man är riktigt nära någon, riktigt bra kompis, va? Då är man kamrat. Och som, om vi nu ska säga i vår familj, så du och jag, sa han, så la han armen om sin lilla grann. Du och jag, vi är riktiga kamrater. Jaha, sa den lille killen. Så gick den lite stor. Men pappa, sa han, folket då? Vad är folket för någonting? Ja, sa pappa, det är ju lite vidare begrepp, det är ju lite, alltså man säger folk runt omkring, va? Alltså människor som finns runt omkring oss. Om vi nu ska ha det här på en lagom nivå, så kan man säga din mamma, hon är folket. Mamma är folk. Vi är kamrater och mamma är folket, alltså. Jaha, sa den lille killen. Men är det någonting mer du vill fråga nu, så gör det medan vi håller på. Ja, sa han, framtiden, vad är det för något, pappa? Ja, så framtiden, det är lite svårare att förklara om jag nu ska göra det enkelt för dig. Det är, alltså framtiden, det är ju någonting som ska hända, någonting som ska komma, va? Om vi håller det inom vår familj, va, så skulle man kunna säga så här att din lilla syster, hon är vår familjs framtid, va? Hon ska bära familjen vidare och så där, förstår du, så att vi lever kvar på något sätt. Förstår du hur jag menar? Alltså att det är någonting som ska komma. Ja, jag förstår, så den lille killen. Så gick han och la sig. På natten kommer han in i föräldrarnas sängkammar och skriker: kamrat, kamrat, väck folket! Framtiden har skitit i byxorna. Javisst. Javisst. Man lär sig mycket fint på fackföreningen. För 10 år sedan så stal de min bil nere i Båstad. Och i bilen så fanns mina instrument, mina förstärkare och den allra första gitarren som jag köpte som 12-åring på avbetalning, alltså. Och det var jävligt trist, för den här gitarren höll jag på att betala 125 kronor i månaden på att jag var 38 år, tror jag. Så det kändes jävligt visset när den försvann. Men nu är det 10 år sedan och jag har ingen aning om var den finns. Men jag har skrivit en liten hyllningssång till min gamla gitarr, och den ska vi ta nu. Bär! Gamla gitarr som följde mig de tidiga åren. Jag undrar så vem som tog dig, hur ni skivade var lite på värmen. Det var en hel del annat som försvann på samma gång. Men det är för dig, bara dig min vän, som jag har skrivit denna sång. Jag vrålar för full hals om det var boogie eller vals. Med oss så kunde ingen mäta sig. Du blev en del av min dag som ett virvelkaggeslag. Du var själva pulsen i mitt liv. Du var ju något att skåda dig.
fanns med mig. Att nå till stjärnehimmelen, men du kan ingen ge mig besked. Får jag någonsin se dig igen? Du var själva pulsen i mitt liv. Du var ju gott att skåda. Det gick på för oss båda. Vi ångar fram som ett lokomotiv. Yep. Du blev en del av min dag. Det blir väl kaggeslag. Du var själva pulsen i mitt liv. Du var ju något att skåda. Det gick på oss båda. Vi ångar fram som ett Jag vill vara då tillsammans innan jobbet tar vid.
quel fantastisk orkester!